bags are packed, are you ready to go? Hej allihopa, det var länge sedan ni fick en video, men nu var det dags tyckte jag. Jag har haft lite problem med min videoredigeringsapp. Den kostade mig väldigt mycket pengar, insåg jag, så jag bytte och nu är jag igång igen. Det hände ju ganska mycket på gården så här års, så jag tänkte liksom köra en liten recap innan jag liksom visar något projekt eller så. Bina mår bra som ni ser. Det här är ett av fem samhällen som vi har. Jag tänker göra lite sådana mer fokusvideo liksom. En på biodling, en på höns och så vidare. Men det kommer. Hönsen mår bra. De värper väldigt mycket. Vi hinner typ inte sälja allt vi får. Och ändå säljer vi mycket liksom. Men vi försöker äta så mycket ägg som möjligt hemma. Jag har börjat jobba lite helg, vilket gör att jag får med mig väldigt mycket matrester när jag kommer hem. Och det älskar ju hönsen. Så att de är väldigt glada över det. Sen så fick vi två kycklingar. Vi kläckte fram från köpta avelsägg liksom. Men en dog, och då åkte vi och köpte sex nya kycklingar. Och en dog därmed, så idag har vi sex kycklingar. De bor nu hos hönsen med ett kompostgaller emellan bara. De kan gå som de vill liksom, men jag går liksom gärna bakom kompostgallret. Gässen värper. Här hittar jag tre som jag har inte liksom kollat här redet på några dagar. Vi får ungefär ett eller två ägg om dagen. Här är vår stora kaninhage då. Här bor det nu 7 kaniner. Det funkar jättebra. Det kommer en ungar ganska snart. Nu i dagarna här som kommer. Så det blir spännande. De gräver och håller på. De trivs väldigt bra utomhus såklart. Och så är lilla Lukas vi har med. Sen har ju landningen påbörjats. Och om några sekunder så kommer det en förlossningsvideo. Det kan vara ganska grafisk så att, eller liksom, det är som en förlossning går till på ett får helt enkelt. Vi har fått 27 lamm när den här videon spelas in. Det kan ju hända ganska mycket, så att, men 27 just nu. Ganska mycket trillingar har vi fått i år. Men det går ganska bra. Vi har 1,5 flasklamm kan man säga. En som vi matar helt och en som vi stöttar lite. Nu kommer förlossningsvideo här alltså. Ni hör ju inte det, men min 3-åring kommenterar att det kommer blod ur snippan här. Jag tycker det är väldigt spännande liksom. Hur bilden hon får av det här livet, det är väldigt kallt. Men tack så mycket för att ni kollade. Och jag hoppas vi ses i nästa video också. Hejdå!